fick ändå inga svar. Märkningen är ju ett påfund av EU. Är vi lite för noga med att följa alla de här reglerna? När det gäller EU så kan jag säga att vi har väl vissa assurbiska kondensationer som gärna visualiseras genom... Assurbiska? Ja. Vad är assurbiska konvulsioner? Ja, det kan säga... Det kommer ju ur assurbiken. Ja, som är... Den negamodotropa... Vänta nu. Det är en filosofisk frågeställning. Ja, nej, det är det väl egentligen inte. Följer vi EUs regler? Opanella är de... Men om du skulle förklara det här med opanella och furbastroffen... Propeptivt skulle jag vilja säga. Svenska, Johan, det är helt fullständigt obekant. Nej, inte obekant, men jag känner mig asymmetrisk till det.